Schizophrenic Circus, vad är det? Jag vet inte. Det är vi. Rockband, två rockband. Från Västerås och Göteborg. Beskriv er musikstil. Den där traditionella frågan. De brukar säga att det är sån moderna riff med 70-talssång. Så jag tycker inte riktigt det stämmer. Det är mer alla som drar sitt strå till stacken på något vis. Tung riff med 70-talssång. Mm. Så om man ska sätta ditt fack då, blir det hårdrock då, eller? Ja, tung hårdrock. Riktig tung melodios hårdrock. Nej, men vi tänker väl inte så mycket på vilken stil vi har och så. Vi kör så som vi känner för. Mycket tunga riff. Vi försöker använda oss av sångmelodier som fungerar oavsett de tunga riffen eller inte. En sångmelodi som håller, som man kan sjunga utan musik till. Men sen så, gå och nynna på. Ja. Sen kryddar vi då med tuffare, tunga riff, nerstämt. Ja, jag är uppväxt på Kiss. Det var mina idoler när jag var liten. Den riktiga glamrocken. Ja, de var fascinerande. Jag gillar den där seriefigurvarianten. Så tycker jag om att de hade, det var teater, det var så mycket mer. Bara musik, jag gillar inte. Jag vill ha någonting att det är mer än bara musik. Någonting att se på också. För att lyssna kan man göra hemma. Men går man och ser ett band så vill jag gärna se att det händer någonting. Nej, men vi har dokumenterat vår musik. Mm. Så kallar jag det. Den finns nu och sen är det upp till folk att köpa den eller tycka och tänka. Och sen om det går bra, då är man jättelycklig. Och går det sämre, ja, då gör vi en skiva till då. Death metal, det är väl sånt som gevärskulor är gjorda av. Skriv skivan. Det är, nu ska jag säga, det är 10 låtar på den och det är väl lite blandat sådär. Vi visste inte riktigt vad vi ville så att vi körde det vi kände för. Så att det är del tyngre, grungigare material och sen är det del lite lättare, traditionellt hårdrock stuk på en del låtar också. Det är en ganska tung skiva rakt igenom, men någon låt som lättar upp stämningen. Jag tycker ändå att vi ligger ganska rätt i tiden ändå. Förhoppningsvis lite längre fram kanske också. Framtidsmusik alltså? Ja, förhoppningsvis. Får se. Tung. Vi har faktiskt haft fria händer och det känns otroligt skönt. Eller så är det ovanligt, jag vet inte. Jag har aldrig haft något kontrakt förut. Men vi har fått gjort precis vad vi velat. Omslag, musiken producerar vi själva. Och ja, allting. Så det känns verkligen som det är våran grej. Den är full av låtar som jag tror folk kan tralla med i, fast den är så pass tuff som den är. Det är rock'n'roll, bra rock'n'roll. Och det tycker jag räcker långt. Och vi hade väl allihopa kommit till staden. Vi tänkte att nästa gång så, ja, nu får det bli på riktigt. Så hade vi inte fått skivkontrakt och vet jag inte vad som hade hänt, men jag vill kanske prova ett tag till. Men vi tyckte att det var så pass bra så att vi hade till och med bestämt oss att om det inte var någon som ville ha det så skulle vi ge ut det själva. Vad är det som driver dig till att vilja jobba med musiken då? För det är jävligt kul. Det är det bästa som finns alltså. Det finns ingenting bättre än att stå på en scen och spela låtar och märka att publiken tycker om det. Musik är ju mer än, det är mer än en hobby. Det är liksom ett gift. Helt klart. Kan aldrig lägga av. Jag har en massa kompisar som har lagt av och de har fått barn och grejer och sådär. Och jag har barn själv, men det går ju bra. Man kanske lägger av några år och sen bara, nej, jag måste börja igen. Mår man dåligt om man inte får hålla på med det. Varför är det så? Därför att det är frågan om känslor, liksom. Om man är riktigt arg, då är det perfekt att spela av sig. Det är ett uttryckssätt, alltså? Ja, herregud. Hur många är det som kommer köpa den? Hur tror du att det kommer gå för den? Jag tror den säljer hyfsat bra, faktiskt. Mm. Tror jag. Den säljer så bra att nästa platta kan sälja mycket bättre. Jag hoppas att det kommer att gå bra. För att det känns som att vi har hittat någonting som ligger
mitt emellan allting. Det är inte så stökigt så att de som gillar det här melodiösa inte köper den. Och det, samtidigt så är det tillräckligt stökigt för att de som vill ha det här lite tuffa tycker om det också. Jag har ingen, jag törs inte säga någonting. Jag vill inte heller, för att jag vill bara, det är som jag sa tidigare, det är en bonus. När jag har skivan i handen, det är min seger, och sen de människorna som har köpt dem, det är mina vänner i alla fall.